välkommen till mitt Olyckskorpens skissa och gissa program. Försök gissa vad som ritas medan teckningen blir klar. Nu kör vi! Kan det vara jag? Det där ser ju jättekonstigt ut. Aha! Jordgubbar med grädde! En skål med hundmat. Ett träd. Kanske en smörgås med dåligt humör. Solen. Jag tror det är en toalett. En ekorre med tandvärk. Åh, det blev ju en elefant! Wow! Vad fint det blev! Bra gissat allihop! Det var allt för den här gången. Vi syns nästa gång. Hej då!